Sönder denna vas. Så snabbt och dramatiskt du kan. Din tid börjar nu. Vilken dröm. Din tid börjar nu. Alltså snabbt och dramatiskt. Snabbt och dramatiskt. Woo! Ja, det var, just det var snabbt också. Så, jag är klar. Var det något mer? Nej! Vadå? Är den här till mig med? Sätt ihop vasen så att den liknar sitt ursprungliga skick. Så mycket som möjligt. Bäst lagad vas vinner. Mm. Jag har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Oh, jag var så glad att jag hade klarat ett test så snabbt. Och så... Det gick jättesnabbt verkligen. Ja, det var det. Okej, 10 minuter. Det här är starka grejer. Superglue. Jag har så svårt att se sånt här, du vet. Jag har så svårt att limma med blicken. Det är som ett damm också som ligger... Ja, men det tar man sist, på slutet. Just det, bara. Alltså, du vet, går man liksom och pudrar. Safety first. Och då är det egentligen bara att börja jobba med det här tvåkontaktslimmet. Ja, får stå en stund. 6,5 minuter. Oj, kvar. Ja, ny taktik. För slappt. Den har egentligen bara förlorat en av sina egenskaper, vasen. Det här med att man kan ha blommor i den. Men den är fortfarande vacker att se på. Vi går på nästa bit. Nu kan man ju ställa ner någonting. Här. Där. Precis. Okej, kommer testa fogskumma. Nu kommer det lite där. Gud vad härligt, älskar fågel. Som grädde för byggarbetare. Vad är det som händer, David? Vad är det? Det ser ut som en vas och jag ser tydligt också att den har det man begär av en vas, att den ska kunna hålla lite blommor. Och lik. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vet du vad? Det kan vara bäst. Man tackar. Okej, jag verkar lugna ner sig lite nu. Bra jobbat. Tack. Det var kul. Det är mina.